Nu vet jag. Jag gör det. Jag smyger dit i natt. Sen när vi vaknar imorgon kommer han bli jätteglad. Och han kommer säga att jag är så duktig. Jätteläskigt! Och det är så mörkt ute! Åh nej, min mössa! Hoppas inte han hörde mig. Det är så skönt att sitta här och vila lite. Men vad är det som händer? Hela maskinen skakar ju. Åh nej, vad har jag gjort?